Idag, Sigrid och jag är lediga så vi ska åka iväg på lite olika saker idag. Vi ska bland annat åka till Klockargården där vi ska köpa blommor som vi ska ha i lite krukor här ute. Och så ska vi till badhuset för det har jag lovat henne. I eftermiddag så får ni följa med för då ska vi nämligen göra en summer bucket list, jag och barnen. Så då får ni se hur jag tänkt kring det och vad vi ska hitta på i sommar. Den här fantastiska äggkokaren fick jag av Hugo Sigrid i mors dagpresent. Alltså det var så himla smidigt. Slippa hålla på och vänta att det ska koka. Hon byter väggen längst upp. Du som älskar äggvita. Vad tycker du om gulan? Skitäcklig. Det smakar ingenting. Den är ju torr. En, två, tre, plopp. Du liksom skalar ditt ägg från, skalar ut äggulan. Den där gillar ju Svea, så den kan hon få. Det kommer att se ut lite.
där. Den här var god. Ja. Vet du vad som är lyxigt? Att jag kommer få en på badhuset där. Ja, vilken lyxigt då. Så nu så har jag köpt en glass, för jag orkade inte mer. För jag ska få en på badhuset. Så jag ville ha en där, så jag orkade där. Så mamma fick en glass. Fint, det kommer bli med alla blommor sen också. Mamma, jag får testa mamma sallad. Vad ska du äta då? Pannkaka. Kommer nog snart. Försöker du liksom gruppera upp här lite hur jag har tänkt med de här färgerna. Vi ser, men det kommer nog bli jättebra. Bra går det med mitt grönsaksland för tillfället. Nej då, jag ska ta tag i det här faktiskt. Vilken dag som helst. Det här får nog bli dagens sista planteringsprojekt. Här har vi lite kryddor. Vi har oregano, fransk dragon, timjan och koriander. Mina favosar. Och här är den andra, vi bara mynta. Så, nu är ju det här lilla växthuset här i princip klart. Jag ska bara fixa en grej till med taket här, men här inne har vi tomater och pumpor. Så det kommer nog, hoppas att det kommer bli bra. Ja, nu ska vi göra våran bucket list. Och ja, vi har kommit på lite olika saker här som vi ska skriva upp på det här stora pappret. Och ni ska rita lite, komma med lite idéer vad man kan tänka sig göra. Men då är jättefina, som jag råkar göra stor, så börjar man lite. Den blir jättebra. Så ska vi, kan vi klippa ut och limma på de här sen på det stora pappret. Jag ska bara hämta pinna ute så vi hade bara säkert. Vi ska läsa lite vad vi har kommit fram till här, vad vi ska ha med på vår lista. Okej, det står fiske-challenge, picknick i en park, utomhusbio, stranddag, gå på konsert, tända lägereld, bygga sandslott, springa i... Jag skriver otydligt. Så här blev det nog. Får vi göra lite tydligare på den här stora? Så här blev det nog. Men utan spinnar efter. Vad står det där? Vatten, springa i vattenspridaren. Ja, det var väldigt otydligt. Vattenspridaren.
Jag gör nio. Vilken koja, paddla kanot, laga mat utan mus, sova i tält. Nej, jag är inte helt mus. Det var jättemus. Jag kommer inte röra. Inte jag heller. Jag frös ihjäl då. Okej, okay. Då får vi kryssa för att vi redan har gjort den då. Spela minigolf, egen glass, göra experiment, bajsa, det var ståre. Bajsa. Nej, gå till ett museum, vattenmelonkrig, övernatta i båten. Allt förutom tältet. Men. Nöjespark, cyklarna, spela, du skriver otydligt. Okej, okay, ja, men jag ska inte göra det på den andra. Spela sällskapsspel, egen, där ser jag inte vad det står. Det är ju ett... Få se. M3 stycken böjgrejs. Ja, milkshake. Alla tycker ni att den här är otydlig. Milkshake, jag ser ju bara här två M. Frukost, picknick, yoga. Frukost, vad? Yoga. Plocka jordgubbar. Plocka jordgubbar. Vill ni lägga till något mer på listan nu, eller? Jag är färdig! Fiska! Ja, men vi har ju en fiske-challenge. Stål-challenge! Ja, ah, okej. Okay. Mamma. Fisketur. Jag gjorde om den här. Jag skriver med en tusch här, ja. Mm. Mamma, jag gjorde om alla. Jag gjorde det här. Tur! Jag ska göra marshmallow, och det är en som ska hålla den här. Jag håller på med mjuga. Vad gör du för något? Stannar i min säng. Imorgon ska vi filma. Har du tagit ur alla gosedjur ur sängen och ska göra om? Ja. Mysigt, du fixar.
jag stoppa mitt öga. Det var ett. Jag har en liten napp. Vet du vad som är bra?